Den 21 september infaller den internationella Alzheimer-dagen. I Sverige är det cirka 100 000 svenskar som lider av Alzheimer. Och i takt med att vi lever längre så kommer vi förstås att fler drabbas. Men nu händer det väldigt mycket inom Alzheimer-forskningen. Och svensk forskning ligger i framkant, vilket är väldigt, väldigt roligt. Vi har idag förmånen att få träffa tre av Sveriges absolut främsta hjärnforskare. Och det är då Mia Kivipelto, professor i klinisk geriatrik vid Karolinska institutet, institutionen för neurobiologi, vårdvetenskap och samhälle. Varsågod Mia, välkommen upp på scen. Janne Johansson, professor i biologisk demensforskning och prefekt på Bionat, institutionen för biovetenskaper och näringslära vid Karolinska institutet. Och på länk kommer vi att ha Kai Blennow, professor och överläkare, chef för neurokemiska laboratoriet på Sahlgrenska universitetssjukhuset och Göteborgs universitet. Ni har ju lite olika inriktningar på Alzheimer-forskningen. Och Mia, om vi börjar med dig, Mia Kivipelto. Du arbetar med demens kopplad till livsstil och leder bland annat fingerstudien, som är världens första stora multifaktoriella studie av livsstilsinterventioner. Och ni har bland annat tittat på flera faktorer som kost, fysisk och social aktivitet, minnesträning och hantering av risker för hjärt-kärlsjukdomar att samverka. Ge oss lite bakgrund till fingerstudien. Ja, tack först för inbjudan. Hoppas ni hör mig. Så frågan har varit, är det möjligt att förebygga minnesproblem och Alzheimer? Fingerstudien som jag har lett var den första studien i hela världen. Jag tror att vi får börja igen kanske. Nu vi gör det? Ja. Nu hörs det. Ja, men vi har börjat från början ändå. Så frågan var, kan vi förebygga minnesproblem och Alzheimer? Vi vet inte exakt hur mycket det går att förebygga, men de nyaste siffrorna visar att minst 40% av demens är kopplat till livsstilsfaktorerna. Jag tycker det är en stor siffra, ger mycket mer optimistisk bild att vi kan göra någonting att förebygga eller i alla fall försena debuten av demens. Fingerstudien var den första studien i världen som visade att det går att förebygga minnesproblem. Och vad gjorde vi i fingerstudien var ett fingerpaket. Det är lätt att komma ihåg. Det är som en hand och fem fingrar. Fysisk aktivitet, hjärngymnastik, sociala aktiviteter, hälsosam kost och ta hand om alla riskfaktorer för hjärtat, vilket är blodtryck, kolesterol, fetma och diabetes. Och jag tror att det var det som var så specifikt i finger. Vi fokuserade inte bara på en faktor, men paketerade ihop hela paketet. Det är lite som en verktygslåda. Alla fingrar, alla verktyg måste användas att hjärnan mår bra. Och resultaten var väldigt positiva. Minnet blev bättre. Snabbhet, hur snabbt vi kan göra olika saker blev bättre. Även det här med planeringsförmåga blev bättre. Så det är inte bara att förebygga demens. Vi alla vill ju att hjärnan fungerar bättre. Så vi pratar mycket om hjärnhälsa också, vilket passar väldigt bra med hjärnfonden, tänker jag. Så att vi är väldigt tacksamma för det stödet. Och sista sak vad jag tänkte säga här, vad har varit fantastiskt, jag tänkte svensk forskning. Finger sprids nu i hela världen. Vi har 40 länder från alla kontinenter som vill nu anpassa, testa och förbättra fingermodellen. Så jag tror att vi kommer lära oss väldigt, väldigt mycket nästa åren. Förbättra den här fingermodellen ytterligare. Mm. Så väldigt spännande nyheter tycker verkligen. Jag. Jag tänker att de här livsstilsfaktorerna då som du pratar om, är det mest förebyggande eller när man väl har blivit sjuk? Kan det fungera även då? Jag brukar alltid säga att det är aldrig för tidigt att börja förebygga. Med tanke på att den här processen i hjärnan som leder till Alzheimer, demens, kan börja 20 eller 30 år innan vi kan göra demensdiagnos. Men det är aldrig för sent heller. Vi kan alltid göra någonting. Och nu har vi en ny studie, MindAD, där vi fick stöd från Hjärnfonden, där vi testade fingermodellen för patienter som hade tidigt Alzheimer. Vi använde de här nya biomarkörerna.
resultaten var väldigt positiva. Många upplevde att man fick stöd efter diagnosen. Vi har sådana fantastiska citat från patienten att jag trodde att min hjärna är redan skadad, men jag kunde göra mycket, mycket mer. Mm. Träffa andra, det här sociala, det behöver vi. Så väldigt bra resultat, och nu hoppas jag verkligen att vi ska implementera, använda den här kunskapen i klinisk verklighet. Jag tycker vi ska vara ambitiösa vad det gäller förebyggande åtgärder. Mm. Tack. Och hur ser det ut inom äldrevården idag? Ordinerar man en aktiv livsstil? Ja, det är en bra fråga. Hur implementerar vi? Och generellt kan vi säga att det tar tyvärr alldeles för lång tid att gå från forskningen till klinisk användning. 15-20 år. Och jag tycker att där Hjärnfonden gör så fantastiskt arbete att också kommunicera och ge resultat till allmänheten. Det är väldigt, väldigt viktigt. Men det händer positiva saker. Nu vi har börjat på minnesmottagningen, en så här mer systematiskt sätt att använda den här fingermodellen för patienterna. Det är en pilot, en lite mindre studie, men jag hoppas att det sprider sig. Äldre, om man tänker äldreboende, det varierar väldigt mycket. Det finns bra exempel, men det finns mycket mer, tror jag, vad vi skulle kunna göra. Med rätt näring, fysisk aktivitet, musik, olika saker som är lätta att använda. Så det hoppas jag också att vi kommer jobba med. Det har förstås att göra med resurser, som alltid. Kompetens. Vem tar ansvaret för förebyggande åtgärder? Frågor som är där. Jag tror att med gemensamma krafter vi borde göra det. Lite vad pandemin har lärt oss. Vi måste jobba tillsammans. Vi måste hitta innovativa lösningar. Så jag är optimistisk att även där vi förhoppningsvis kommer se mycket närmaste år. Härligt. Och jag tänker att hur har ni tänkt på hur man ska kunna få ut kunskapen om vikten av en aktiv livsstil i samhället? Det är en bra fråga och en viktig fråga, därför att vi forskarna som skriver vetenskapliga artiklar, vi kan se inte alltid nå alla. Och där tror jag att informera folk på ett olika sätt om detta. Jag håller på att skriva nu en bok om finger- och hjärnhälsa. Jag hoppas att det kommer hjälpa. Vi försöker skriva artiklar som är inte bara vetenskapliga men som också ger information. Fortfarande när man har gjort undersökningar att det visar sig att en stor del tror att man kan göra ingenting att förebygga. Globalt 60% tror att Alzheimers sjukdom är en del av normalt åldrande. Så även där har vi mycket jobb kvar att minska stigma och öka kunskap att Alzheimers sjukdom är en hjärnsjukdom. Vi kan diagnostisera, vi kan behandla och vi kan förebygga. Tackar. Och vad betyder Hjärnfondens forskningsstöd för dig? Mycket. Det är som forskare vi jobbar med. Jag är läkare och geriatriker, så vi jobbar nära patienter. Göra kliniska studier som finger är väldigt resurskrävande. Det behövs ett stort team som gör det på ett bra sätt. Och få stöd för sån typ av studie är fantastiskt. Så jag är väldigt tacksam för det. Tack så mycket, Mia Kivipelton. Professor Janne Johanssons forskargrupp på Karolinska institutet har med stöd av en av våra donatorers engagemang och insamling fått resurser till att studera om ett visst ämne som finns naturligt i kroppen kan ge oss ett nytt sätt att behandla och förebygga Alzheimer. Han fick också ta del av pengarna från det här fantastiska testamentet som vi mottog 2019. Och vi har ju lärt oss att vid Alzheimers sjukdom så bildas ju så kallade beta-amyloida plack i hjärnan som innebär att nervceller dör. Och det finns en viss typ av felaktig proteininveckling som ger upphov till de här amyloida fibrillerna som är trådlitande strukturer som består av ihopklumpade proteiner. Och Janne, ditt forskarteam har ju upptäckt att hjälparproteinet kallat BRCOS som förhindrar amyloidbildning och minskar giftigheten. Berätta, vad är det för forskning som ni gör? Ja, och också som Mia, stort tack för att få komma hit och kunna prata lite om det som vi gör. Och som ni redan har förstått så har vi en lite annorlunda ingång till det här med Alzheimer.
Och jag är inte hjärnforskare, utan jag håller på med proteiner. Som ni vet så finns det proteiner i kroppen och de behövs för att kroppen ska fungera. Och jag har studerat lite olika proteiner. Jag har studerat proteiner från spindlar, jag har studerat proteiner från lungor och nu studerar vi väldigt mycket proteiner från hjärnan för att kunna behandla Alzheimers sjukdom. Och det som jag började med var de här proteinerna från lungor och de studerar vi för att vi skulle ta fram ett läkemedel för att behandla barn med andningssvårigheter. Och om ni tittar upp i taket så ser ni bilder som hänger på alla de här 974, tror jag det var, Nobelpristagarna. Och om jag får skryta lite så hänger en av dem som jag har samarbetat med ganska mycket här uppe. Därför att jag bestämde strukturen på det här proteinet från lungor i hans labb i Zürich i början på 90-talet. Han heter Kurt Wüthrich och han fick Nobelpriset i kemi 2002 för att utveckla den här metoden, inte för det som exakt jag gjorde i labbet, men jag använde den metoden som han hade utvecklat. Och när vi gjorde det här så förstod vi att det här proteinet är väldigt benäget att klumpa ihop sig på liknande sätt som den här amyloid beta-peptiden klumpar ihop sig i hjärnan i samband med Alzheimers sjukdom. Och detta var ett problem för att utveckla det här läkemedlet som vi löste, men det har jag inte tid att berätta nu. Men vi insåg också att naturen kan ju producera det här proteinet utan att det väcker klumpar ihop sig och väcker sig fel. Och förklaringen till det är att det finns den här BRCOS-domänen som ser till att den här väldigt aggregationsbenägna proteinet klumpar ihop sig. Och då tänkte vi att om den här BRCOS-domänen kan ta hand om den här värstingen, den här lungpeptiden som vi hade studerat, då borde ni kunna göra det med amyloid beta-peptiden också i hjärnan. Och då skulle det kunna vara ett tänkbart läkemedel mot Alzheimers sjukdom. Så det var den lite innovativa, kreativa försöken som vi gjorde och det visade sig fungera väldigt väl i provrör. Och detta gjorde vi i början på 2000-talet och sedan dess så har vi studerat det här på diverse olika sätt och visat att den här BRCOS-domänen har just den här mekanismen. Att det är naturens egna sätt att förhindra amyloidbildning även för A-beta-peptiden. Och att den kan ta sig över blod-hjärn-barriären, så man kan faktiskt använda den för att behandla aggregat i hjärnan, vilket gör en förutsättning för att kunna behandla Alzheimers sjukdom. Nu ska vi vara ärliga och tala om att den tar sig över blod-hjärn-barriären hos möss. Och detta är någonting som vi vill se om det även funkar i högre stående djur. Och så har vi visat i djurmodeller av Alzheimers sjukdom, som naturligtvis är ganska långt ifrån Alzheimers sjukdom, men de har ändå samma symptom. Att vi kan behandla de här mössen med BRCOS som vi har framställt i labbet. Och vilket jag tycker är väldigt lovande är att vi kan göra det även i möss som redan har en utvecklad sjukdom. Så att det skulle, om man överför det till människor, kunna innebära att man kan behandla människor även efter att de har en Alzheimer-diagnos. Vilket ju annars gör att behandlingarna kanske inte är värda så mycket om man inte vet vilka patienter man ska behandla. Det kanske Kai sen har saker att tillägga om. Så att det var en liten utvikning, men det är så vi har hamnat i den här BRCOS-domänen som vi nu använder och hoppas kunna utveckla för att behandla Alzheimers sjukdom. Mm, fantastiskt. Och hur långt har ni kommit och vad krävs för att ni ska komma till en klinisk studie? Ja, som sagt då så har vi gjort försök i musmodeller som finns på samma institution som Mia arbetar. Och i två olika musmodeller och i bägge fallen så hade vi väldigt goda effekter trots att vi då som sagt gav det efter att de hade börjat utveckla symptom. Och det är framförallt två saker som vi tror jag vi behöver göra. Ett, att kunna producera proteinet i tillräckliga mängder för att göra kliniska studier på människor. Och visa att det inte är giftigt i de gängse sätt som man gör det. Och det andra är att visa att det även tar sig över blod-hjärn-barriären i andra högre stående djur än möss. Till att börja med grisar men sen även då icke-humana primater som heter det, det vill säga apor. Mm. Tack. Och vad betyder Hjärnfondens forskningsstöd för dig? Ja, det betyder naturligtvis jättemycket. Dels så är det naturligtvis så att vi behöver pengar. Vi är ju som egna företagare eller som har en korvkiosk. Man måste få in pengar till i stort sett allting på olika vis. Så, och det är ett jättestarkt stöd då från Hjärnfonden. Men i mitt fall så är det även bra
eller har varit väldigt viktigt för min forskning, eftersom jag sa inte har en bakgrund inom hjärnforskning eller Alzheimer, utan så kommer då från det här biokemihållet. Så det har gett, tycker jag, ett erkännande att jag faktiskt gör saker som är viktiga även för neurodegenerativa sjukdomar och inte minst Alzheimer. Mm. Tack Jenny Johansson. Och Kai Blennow som vi har med oss på länk här från Göteborg. Vänder jag mig så här. Du och ditt team tittar ibland på hur man kan upptäcka och identifiera Alzheimer på ett tidigt stadium. Och ni är till och med världsledande när det gäller analyser av biomarkörer för begynnande Alzheimer. Vad är det för analysmetoder som ni har utvecklat? Tack, det var vänligt sagt. Vi jobbar med att påvisa exakt de förändringarna som man finner i hjärnan vid Alzheimers sjukdom. Och det är i grova drag tre olika varianter. Dels har man de här placken som består av betamid eller amyloid kan man kalla det i korthet. Sen har man en annan typ av förändringar också som är proteinaggregat inne i nervcellerna som man kallar tangles eller neurofibriller. Och dessa två tillsammans kan man väl säga, de skadar nervcellerna så man får en nervcellsdegeneration eller skada. Så vi har jobbat med att utveckla tester, alltså biokemiska tester för just dessa processer vid Alzheimer. Och varför behövs det? Jo, det är för att det är väldigt svårt att diagnostisera Alzheimer för det första. Sjukdomen börjar ju smygande och till en början så är symptomen otydliga och diffusa och det finns liknande symptom vid många andra demenssjukdomar och det är ju viktigt att skilja just Alzheimers sjukdom från demens hos äldre om man ska förstå sjukdomen, hur den börjar och vad som händer i hjärnan och även då att utveckla läkemedel. Vi började med likvertester. Likver eller cerebrospinalvätska, det är den vätska som finns inne i hjärnan och runt hjärnan och där man kan ta ett enkelt stick nere i ländryggen och tappa ut lite likver. Ibland kallar man det för ryggmärgstest, men det är fel för man tar inte test på ryggmärgen utan på bara den vätskan som finns nere i ländryggen. På senare har vi också jobbat med blodtester och det är ju såklart lättare att göra, inte minst till exempel i primärvården. I framtiden hoppas vi att man ska kunna börja med detta bättre. Likvertesterna har ju dock kommit mycket längre så de är idag väldigt säkra och exakta och kan göras på, det har spritt sig från Sverige där det faktiskt började till stor del till många länder i Europa och vi hoppas att man ska bli mer aktiva i till exempel USA och i andra delar av världen också. Och detta såklart i och med att vi nu har nya läkemedel på gång. Det finns ju en immunterapi, alltså antikroppsterapi mot beta-amyloid som är godkänd i USA. Och vi hoppas ju såklart även att detta ska ske i Europa och i Sverige och då kommer det bli jätteviktigt att kunna påvisa Alzheimers sjukdom tidigt i förloppet för att kunna sätta in behandling i tid. Mm. Och när tror du att vi kan tillämpa blodprov i en första screening? Jag tror inte det dröjer speciellt länge. Det har gått förvånansvärt bra med blodtesterna. De visar väldigt fina resultat. Inte minst den markören eller testet för de här tangles eller neurofibrillerna som vi kallar för fosfotau. Det visar sig fungera jättebra. Det är väldigt tydligt ökat vid Alzheimer, även i ett blodprov då. Precis som det är i likvar och man kan använda det tidigt i förloppet och det är direkt kopplat till just de förändringarna som man ser i hjärnan, amyloidplack och neurofibriller. Vi har jobbat fram två olika varianter på fosfotau i blod och på mitt labb så har vi en forskningsdel kan man säga och en klinisk del som är ett kliniskt kemiskt laboratorium. De är väldigt tajt
sammankopplade, så forskningsfynd kan överföras väldigt enkelt och lätt till kliniken, så att det kommer våra läkarkollegor ute i landet till nytta, och då även för patienterna förhoppningsvis. Och vi kommer börja med fosfotau nu i höst, att sätta upp den här metoden. Det krävs lite mer, vi kallar det för validering, alltså att man verkligen visar att metoden kommer att fungera om man gör analyserna vecka efter vecka och att man får samma resultat. Men det är vi redan säkra på att det kommer att bli så, men vi måste så att säga ha ner på papper att detta verkligen stämmer. Och då hoppas vi att våra distriktsläkare i första hand kommer att använda detta testet som ett screeningtest, alltså ett första test tillsammans med en enklare kognitiv eller minnestest, och att det kan användas för att selektera patienter som de då kan remittera till minnesmottagningar eller specialistkliniker för en mer detaljerad undersökning. Och i framtiden då förhoppningsvis att vi kan ha detta lite grann som bas för att hjälpa patienterna och få behandling också. Mm. Ja, hej. Anita von Hartmann Tenhonen heter jag, distriktsläkare från Sörmland faktiskt. Så ja, det är ungefär det som jag var intresserad att höra här, var i vilket skede de här blodanalyserna är. För det är ju lite krångligt att ta ryggmärgsprov som man ju inte kan göra på primärvården. Blir det då så att vi får skicka de här blodproverna till Mölndal, så var det ju i början när vi började med ryggmärgsanalyser, så att det blir bara en labb i Sverige som analyserar. Mm. Jag tror det till att börja med i alla fall, och att detta kommer att vara färdigt för vår del typ i slutet av året eller början av 2022. Någonting som också är väldigt positivt är att på de stora klinikemilabben så använder man ju stora instrument som är mer automatiserade och som finns ute i landet även på mindre sjukhus, om man kallar det så. Och det finns flera olika såna här biokemiföretag som jobbar med att få över de här blodtesterna för Alzheimer på sina stora instrument. Det kommer ta lite längre tid säkert, men jag har faktiskt så sent som idag sett de första stora studierna som vi har gjort på just den här typen av större klinikemiinstrument, och det ser väldigt lovande ut. Så jag tror att det kommer att bli framtiden om ett antal år till, att dessa testerna finns lite varstans på olika sjukhus i Sverige och världen över. Tack så mycket. Och Kaj, finns det något annat i er forskning som kan utvärdera andra saker? Alltså andra användningsområden? Mm, vi, såklart är det det är såklart i klinisk forskning när man försöker förstå sjukdomen bättre. Och där tror jag att både liquor-testerna och även på senare blodtesterna har hjälpt mycket, och försöka förstå till exempel i vilken ordning de här olika patologierna kommer. Så idag är man mer säker på att sjukdomen börjar med amyloidutfällning och plack. Sen är det även till exempel i befolkningsstudier och även i genetiska studier, så tror jag det är viktigt att man verkligen undersöker kopplingen till de här olika patologierna, amyloid och tau och nervcellsskada, och inte minst till Alzheimer, så att man inte nöjer sig med att undersöka kopplingen till demens. Och givetvis så är sådana studier på gång, och jag tror det kan vara ett viktigt användningsområde också. Och sen till slut så är det faktiskt i läkemedelsstudier. För det är även svårt att liksom följa förändringar av minne och andra kognitiva funktioner hos Alzheimer-patienter. Det krävs väldigt stora läkemedelsstudier. De ska pågå under lång tid, helst flera år. Och en variant där är att om man kan påvisa att till exempel ett läkemedel
mot amyloid minskar nervcellsskadan eller minskar bildningen av tangles och taupatologi, då har man ju en ganska säker indikation på att detta läkemedel är effektivt. Och det var lite grann på den basen också som FDA, alltså amerikanska läkemedelsverket, godkände den antikropp som nu kommer mot Alzheimers sjukdom. Det var på basen av, inte då likvortester eller blodtester, men biomarkörer, att man såg det, att placken minskar om man mäter dem med amyloid PET. Och trots att den kliniska effekten inte var så bra under de 1,5 åren som studierna pågick på så mycket som 4000 patienter tror jag det var, eller möjligtvis 3000, så godkänner man detta läkemedlet för att man litar så pass mycket på biomarkörerna att det kommer att, om man gör längre studier, visar sig att sjukdomen bromsas upp. Mm. Tack Kai. Och slutligen då, vad betyder Hjärnfondens forskningsstöd för dig? Ja, jag svarar precis som de andra. Jag är så glad att min forskargrupp får stöd av er. Det är jättevärdefullt. Det är väldigt dyrt, även med laboratorieforskning. Vi måste köpa in dyra instrument. Vi måste ha doktorander, vi måste ha personal, vi måste ha postdocs och forskare, och alla antikroppar och allting vi använder i forskningen är superdyrt verkligen, så vi är så glada för stödet från er. Tack så mycket Kai, och frågor till er alla nu då. Jag är lite nyfiken på att höra, du nämnde det lite kort, det här med FDAs godkännande av det nya läkemedlet Aduhelm, och det har ju varit en hel del publicitet kring detta. Och vad kommer det innebära för svenska patienter, och var står man just nu? Ja, jag kan börja. Vi har ju enhet för kliniska prövningar på Karolinska där vi har testat till exempel det här preparatet, och det var ju positiva nyheter med tanke på att det har varit 200 eller över 200 negativa läkemedelsstudier sista 30 åren som inte visade de effekterna vi önskade. Sista läkemedel som registrerades mot Alzheimer kom, jag tror att det var nästan 20 år sedan, så det var dags förstås att få några positiva nyheter. Men precis som Kai nämnde, vi vet inte riktigt än vad är de kliniska effekterna, vad är biverkningarna, men det ger lite ljus att det finns hopp att det kommer nya typer av läkemedel. Om jag tittar den här läkemedelsarsenalet, så det är mycket studier på gång. Ungefär 120 läkemedel testas just nu mot Alzheimer. Jag tycker det är fantastiskt att de är så många. Och många av dem är i den här sista fasen, fas 3. Vi hoppas att Jannes preparat kommer dit också så småningom. Men det är en lång väg att gå igenom fas 1, fas 2, fas 3 och sen eventuellt få det här liksom godkännande. Och där finns inte bara amyloid. Det finns även preparat mot tau, vilket Kai nämnde, det här fosfotau som vi använder som en biomarkör. Inflammation har kommit mycket. Oxidativ stress och även metaboliska saker, diabetes. Där forskar vi till exempel om diabetesläkemedel metformin kan vara ett läkemedel även mot Alzheimer. Så här ser jag Alzheimers framtid. Jag tror inte det finns ett läkemedel. Det är lite som en cocktail eller som cancervård idag. Vi kommer kombinera olika läkemedel och kanske det finns flera subtyper av Alzheimer. Och där GAIS biomarkörer kommer vara så viktiga att vi hittar de olika subtyper och kan ge lite precision medicine med skräddarsydd behandling så småningom. Så det har hänt mycket. Tack. Janne, har du någon kommentar? Ja, jag tycker också att det är väldigt psykologiskt viktigt att det faktiskt går att få ett läkemedel registrerat mot Alzheimer. Det har ju nästan varit så att det har ansetts vara omöjligt, vilket det då ju inte är. Men jag tror också att det finns ju utrymme för förbättringar, och även där kan jag få chansen att skryta lite, för att det är faktiskt en annan grupp, inte vi själva, utan en grupp i Lund och i Cambridge som har
jämfört den här BRCA-molekylen som vi jobbar med och just den här antikroppen som då används i det här Aduhelm, vilket då har publicerats i en stor artikel förra året i Nature Structural Molecular Biology. Och de såg då att BRCA-proteinet var betydligt bättre på att minska bildandet av de här toxiska, alltså nervcellsgiftiga små klumparna av amyloid beta än vad den här Aduhelm-antikroppen var. För att inte tala om andra antikroppar som tidigare har testats och inte har då haft någon effekt som var betydligt sämre. Så att detta är gjort i provrör, det är naturligtvis som Mia säger långt till patienterna. Men jag tar det som en ytterligare tecken på att den här BRCA-molekylen har väldigt goda egenskaper. Mm. Och vad finns det för behandlingar just nu när det gäller nya behandlingar och vaccin till exempel? Frågan är fri. Jag kan börja från mitt perspektiv. Som sagt, mot Alzheimer, vi har de här fyra läkemedel på marknaden. De är symptomatiska, de är bra mot symptomen, men viktigt att alla patienter får testa dem. Och där det här med tidig diagnos är viktigt, att man sätter behandlingen in så fort som möjligt. Och sen vet vi inte än det här med aducanumab, om det blir godkänt i Europa och när, men som sagt, det finns hopp. Men vi vill ge någonting till alla redan idag, och där igen, det här dagens medicin och livsstilsintervention är det som vi ska rekommendera. Jag ser där igen att fingermodellen och livsstil är alltid någonting som ska ges till varje patient och för förebyggande syfte. Jag ser det lite som ett sätt att boosta systemet. Det påverkar också många viktiga mekanismer som inflammation, oxidativ stress, fysisk aktivitet. Om vi skulle kunna göra läkemedel av fysisk aktivitet, alla de positiva egenskaperna, det tror jag skulle vara mirakelmedicin. Mm. Kai, Janne, har ni någonting? Någon kommentar? Ja, bara en liten kommentar. Det är ju att för att ha en effekt så måste ju de här läkemedlen komma in i hjärnan. Och blod-hjärnbarriären hos människor är svår att ta sig över. Så jag tror att en del av problemen med de kliniska prövningar som har gjorts är att läkemedlen som sådana förmodligen är bra om de bara skulle komma till rätt ställe. Men det är väldigt lite som går över. Vad gäller då stora monoklonala antikroppar så är det betydligt mindre än 1%, kanske 1 promille ungefär, som går över blod-hjärnbarriären. Och det räcker ju naturligtvis om den promillen är väldigt effektiv. Men återigen då, utan att bli allt för tjatig, så en BRCA-molekylen, i vart fall i möss, verkar gå över betydligt 10-20 gånger mer än vad antikroppar gör. Vilket ju då naturligtvis är en förutsättning för att kunna ha goda chanser och ha effekt. Mm, tack. Kai, har du någon kommentar? Nej, jag håller med vad som sagt redan. Jag tror det kommer att finnas flera olika angreppspunkter mot de här olika patologierna och även för varje patologi med olika typer av läkemedel. Det kan vara immunterapi, det kan vara peptider, det kan vara mindre molekyler, och att vi successivt kommer att få fler och fler verktyg i vår hand. Och jag tror detta är bara början med Aduhelm. Det kommer fler antikroppar inom kort, det är jag ganska säker på. De har visats för flera olika antikroppar, just det är 4 olika som man har visat att de tar bort placken mer eller mindre helt. Och att det är viktigt att patienterna får tillgång till detta nu och att man kan stå på detta under en längre tid. Det är lite svårt att visa effekten, som jag sa tidigare, på ganska korta studier, och då räknar jag faktiskt 1,5 år som ganska kort för att först bromsa sjukdomen och sen att se skillnaden mot andra patienter som inte fått läkemedlet. Så att få in det i den kliniska vardagen, det tror jag är jätteviktigt. Mm, tack. Vilka länder ligger i framkant, anser ni, vad gäller Alzheimer forskning, behandling och vaccin? Sverige, tycker jag. Nej, men vi har, om man tänker, jag tycker nordiska länder, olika områden, allt vad vi har pratat idag.
förebyggande från allt från epidemiologiska studier där vi var tidiga, första förebyggande studier, nu biomarkörer och nya läkemedelskandidater. Så vi har hela paketet på något sätt, och också sjukvården. Där skulle jag önska att vi skulle kunna effektivisera det, att vi kan snabbare komma till molekyl och ha den här, att vi kan testa dem bättre själva. Möjligheten finns, men där har jag tänkt mycket också, hur kan vi rekrytera? Många vill vara med i studierna, men vi har inte alltid haft de verktygen att rekrytera effektivt och göra studierna, men jag tycker absolut att vi är i framkanten att vara där. Då är det, ja, det krävs ganska mycket. Det är en sak jag tänkte för framtiden. Hur ska vi locka forskarna att välja jobba med hjärnhälsan? Och det är också delvis det här med osäkerheten att vara forskare, kombinera läkaryrket till exempel med forskning. Är inte alltid så självklart längre. Så där tänker jag också lite det här med kommunikation och hjärnan och forskare. Det är så viktigt att vi håller det. Ja, jag håller verkligen med. Och hur mycket samarbetar ni internationellt, tänker jag? Jättemycket. Kan jobba hela tiden internationellt, jag vet. Ja, man kan säga att när man jobbar på laboratorium som jag gör, så med denna typen av kliniska studier, så är det rätt tacksamt. Man får väldigt många internationella och även svenska såklart samarbetspartners. Och det är ju jättekul och stimulerande, och även för nya forskare då, yngre förmågor som kommer in i detta och kommer liksom snabbt igång och gör spännande saker. Så jag tror Sverige ligger bra till i många olika varianter på Alzheimers forskning, från epidemiologi till preklinisk forskning och även olika varianter på klinisk forskning. Man ska komma ihåg att till exempel USA, precis som när det är OS, så är det 35 gånger fler människor i USA än vad det är i Sverige, och för ett så litet land som vi är så tror jag vi ligger väldigt bra till. Och där tänkte jag en sak till. Jag nämnde World Wide Finger som jag leder med 40 länder. Och hur lärorikt det är att lära från olika länder och samarbete. Där tror jag är verkligen viktigt. Och om man tänker globalt, demens är ju en global utmaning. Faktiskt största ökningen i siffrorna är i mindre utvecklade länderna. Det glömmer man bort ibland, men då tänker vi lösningar, vi måste hitta globala lösningar och ha samarbete. Och apropå att vi är nu på Nobels museum, någon har sagt att nästa Nobelpris kommer till forskare som kan dela resultat och data med andra. Vilket innebär att kanske den tiden är över att man jobbar helt ensam med sin forskning, utan det är mycket mer samarbete, big data, och man jobbar liksom tillsammans. Tack. Vi har ju sett nu hur snabbt man kan få fram ett vaccin mot covid-19. Och om man fick samma resurser, hur snabbt skulle vi ha en behandling då mot Alzheimers sjukdom? Om jag kan börja, så jag vill inte på något sätt ta ifrån er intresset av att stödja forskningen ekonomiskt, men jag tror att det är också den här covid framgången, succén med att ta fram ett vaccin bygger på inte bara att det fanns väldigt mycket resurser, utan att det faktiskt fanns, innan pandemin startade, ganska envisa forskare som mot andras åsikter jobbade med att ta fram de här mRNA-vaccinen för helt andra sjukdomar. Det var för cancersjukdomar och annat. Och det var ganska svårt att få de här att inte brytas ner och att de inte skulle vara upphov till immunologiska reaktioner, och att de skulle tas upp i cellerna. Och detta gjordes med stor envishet, och några enstaka individer, bland annat en kvinna från ett labb i Pennsylvania. Och sen var det då så lyckosamt i det här fallet att de här teknologin fanns ganska väl utvecklad när pandemin slog till. Så att jag vill också slå ett slag för att det är de här liksom, envisa, lite egensinnade personerna som faktiskt driver sina idéer även i relativt lite resurser. Därmed inte sagt att det inte behövs resurser. Det behövs alltid. Mer resurser så kommer det gå snabbare och bättre framåt. Mia, Kai, någon kommentar? Nej, jag håller helt med. Jag tyckte det var en väldigt bra sammanfattning av
just detta. Det fanns bra förutsättningar. Jag tror för Alzheimer just så är det lite mer komplicerat. Det är en mer heterogen sjukdom. Det finns flera olika patologier. Den går väldigt långsamt framåt. Man har liksom ingen inkuberingstid på 3-4 dagar eller en vecka vid Alzheimer, utan det är väldigt långt och många år, kanske 10-20 år innan sjukdomen brytit ut från det att den startat, och att behandlingen måste fortgå väldigt mycket längre. Så jag tror inte det skulle gå lika fort, men därmed så tror jag att finansiering för forskning så att man kan utöka resurserna, det är alltid jätteviktigt. Ja, stort tack Mia Kivipelto, Janne Johansson och Kai Blennon på länk. Tusen tack för att ni kom hit, och otroligt spännande som vanligt att få lyssna till er forskning. Tack. Tackar. Alzheimers sjukdom kallas ju ofta för det anhörigas sjukdom, och många av oss har ju nära och kära eller bekanta som har drabbats av Alzheimers sjukdom. Vi har idag på länk med oss Thomas Bacoccoli, en tidigare verksam som sälj- och marknadschef inom mediekoncern MTG, men nu är bosatt i Italien där han driver en firma tillsammans med sin fru där de säljer italienska livsmedel. Han är också författare till boken En bastu i Umbrien, som handlar om hans pappa, både före och efter Alzheimer. Hej Thomas! Hej, hör ni mig eller? Ja, jag hörde jättebra. Ni också? Bra, ja jag hör jättebra. Jag hörde hela din fina inledning där, tack. Ja, vad bra. Berätta, ni flyttade från, eller till Italien för ett par år sedan när din pappa blev sjuk. Vill du berätta vad som hände? Ja, nej men alltså, han fick ju då diagnosen Alzheimer ganska sent in i sjukdomen, tror jag. Och då så liksom hade vi två val. Vi kunde antingen försöka ta hem honom till Sverige och få vård i Sverige. Men vi visste ju att han ville vara i Italien. Så då flyttade vi ner på prov med hela familjen. Det var bara jag som pratade italienska. Och nu så 7 år senare så finns inte pappa längre, och vi är kvar här. Mm. Lång historia kort, alltså. Man skulle ju kunna skriva en bok om det, vilket jag har gjort. Just det. Ja, du har ju gjort det, ja. Men berätta lite grann, hur ser man på Alzheimers sjukdom i Italien? För jag tänker att det skiljer sig säkert. Alltså, jag vet inte, jag funderar på det där, men jag tror inte, jag tror att kontrasterna mellan Sverige och Italien är kanske inte lika stora som kontrasterna mellan storstad och lite så här mindre. Vi bor ju i en liten by nu, och här är ju allting pinsamt. Så det är klart att det är lite som förr i tiden liksom, när man får Alzheimer så blir man ju, verkar man ju lite tokig. Jag går ur bilen och bara lämnar dörren öppen, eller inte vet vad man är, har fel kläder på sig och sådär. Så att det är, jag tror det är snarare en grej, alltså att det är lite pinsamt så här när man är i en småstad. Jag har ju inte den här upplevelsen av att vara i Milano eller Florens eller Rom. Så jag har lite svårt att faktiskt svara på det där. Jag tror inte det är så stor skillnad. Vi upplever att sjukvården här är ungefär som i Sverige, nästan lite vassare, så att jag tror inte det är så stor skillnad. Mm. Fick din pappa någon behandling med symptomlindrande medicinering, eller hur tog man hand om pappa? Han fick någon slags som de kallade det för, någon bromsmedicin, men det bromsade ingenting tycker jag. Utan det gav snarare bara en massa bieffekter. Sen var det ju så att han hade en period där han faktiskt blev lite aggressiv. Och där fick han, alltså det var ju ganska, han hade ju högt blodtryck, han hade ju liksom
han klickade i många av de här boxarna som man, ja men, och i riskzonen för att drabbas av tidig Alzheimer. Men så han hade en hel del mediciner, men det var just den här så kallade bromshistorien där som jag inte tyckte gav någonting faktiskt. Biverkningar. Men sen en annan grej som faktiskt som faktiskt skiljer sig från hur det funkar i Sverige då att pappa, likt många här, bodde ju hemma, visserligen i sin egen lilla lägenhet här på gården, men så han omhändertogs ju i hemmet av en skötare och oss i familjen, och det är väl lite olika från hur det brukar vara i Sverige, antar jag. Är det din bedömning att det är så generellt, eller var det så just i ert fall att man behandlas hemma? Eller ja, men det finns... att man gör det väldigt mycket här, och det är ju, det var ju en av problemen här när covid slog till, det är ju att man bor ofta i lite större hus, och så är de husen uppdelade, och det kan vara lägenhetshus eller gårdar eller vad det nu är, uppdelade i olika lägenheter, och sen så bor liksom mor och far, föräldrar, någon brorsa med familj, och så ens egen familj. Och sen så bor man liksom tillsammans och hjälper varandra. Man bor ju förstås inte väldigt sällan i samma lägenhet, men man bor i samma hus. Så på det sättet så tror jag att det blir lättare att behandla folk hemma. Men sen, och sen får man ju ett slags bidrag för det där också, så att man kan anställa en skötare. I alla fall på halvtid, ja. Vad var det svåraste för dig, för er som anhöriga, anser du? Vad var det svåraste för er? Ja, men det är när man... Det är olika faser, precis som för en sjuka som liksom går in i olika faser och brottas med att liksom försöka hålla sig borta från det där mörkret. Så är det ju för en anhörig också. För det är ju annorlunda för anhörig. Det är nästan jobbigare på något sätt i början när man inte vet, liksom, behöver han hjälp? Vilken typ av hjälp behövs? Och i vilket stadie är vi nu? Och sådär. Det där tyckte jag var knepigt att försöka förstå. Och sen så när han började hallucinera och var lite aggressiv, så där, det var också en väldigt svår situation. Men sen tycker jag, sen så är det mesta liksom när han inte är aktiv och kan så att säga ställa till med problem. Då blir ju problemet mest att man har så jävla dåligt samvete. För det är ju extremt jobbigt att umgås med den här personen då. Vi hade ju som sagt då pappa i samma hus, även om han var i en annan lägenhet. Men jag orkade inte i slutet, så jag gick bara upp dit en gång varannan vecka ungefär, för jag orkade inte se honom längre. Och inte så att jag önskade livet ur honom, men jag tyckte nog att kan han inte bara få gå vidare nu. Och de känslorna och de tankarna gör ju att man får samvetskval. Däremot, vi då som flyttade hit, jag kände ju liksom inte när han försvann, när han väl gick bort, att jag hade liksom inte hade gjort det jag hade kunnat liksom. Jag hade flyttade ju hit hela familjen, så att så där hade jag ingen samvetskval, men det, jag tror att det är ungefär samma för alla. Så det var ju för din pappas skull som ni flyttade hela familjen till Italien. Ja, absolut. Annars hade jag försökt brottas vidare i karriären i Stockholm, tror jag. Jag hade inte kommit på tanken att flytta ut till landsbygden i Italien. Det var ett tvång som blev någon slags, ja, man kan ju välja förstås, men vi valde att komma hit, och det är väl i alla fall det bästa jag har gjort i mitt liv, att ändra på livet så som vi gjorde. Jag tänker, stödet till era anhöriga, kände du att du fick det någonstans ifrån i Italien? Fick ni stöd? Ja, stöd, jo. Alltså man står ju alltid ensam, oavsett om man får så att säga ekonomiskt stöd och rådgivning och så. Vet inte, ibland kände man sig lite vilsen, men jag tror att så där är det oavsett vad man får för stöd, så tror jag att det är jättejobbigt att
framförallt det här för en anhöriga, som jag tycker i alldeles för många fall blir någon slags martyr liksom, det här. Men det är en sån slags stereotyp, den här anhöriga, som det är så jävla synd om, även i den här fantastiska filmen The Father. Det är ju en del av livet, och det här är ju en av anledningarna till att vi måste försöka göra någonting åt den här sjukdomen, som ju faktiskt drabbar många fler än covid egentligen. Covid eller vad ni kallar det i Sverige. Mm. Men hur tänker du liksom själv kring sjukdomen som i sig? Jag har stor respekt. Jag har en i familjen. Och det finns lite olika sätt. Jag är ju då ambassadör för Alzheimerfonden och annan fond. Och jag är med här med er idag. Den här månaden har jag ska prata på jättemycket ställen. Och det är inte så att jag är så naiv så jag tror att jag ska på något sätt liksom göra så att jag själv inte drabbas, utan jag vet inte. Det enda jag kan göra för mig själv är att försöka leva ett hälsosamt liv. Men om jag däremot kan hjälpa till så att mina barn eller mina barnbarn, att det finns någon slags bromsmedicin, och att det kan hända någonting i forskningen liksom nu genom att prata om det sådär, så vill jag ju vara med på det. Överallt, så mycket som möjligt. För jag tror att det saknas lite i kommunikationen kring Alzheimer. Steve Jobs på Apple, han sa ju alltid att man kan inte sälja telefoner genom att prata om telefoner. Och jag tror att man kan inte alltid sälja den här Alzheimer-situationen, alltså att få in pengar för forskning, bara genom att prata om Alzheimer. Jag tror man måste prata om livet på ett annat sätt, och det är det jag försökte få fram också i boken, liksom att kanske till och med få folk att skratta. Och det som har fått mig att gråta. Och det tror jag, där kan vi göra mycket i kommunikationen kring sjukdomen. Att försöka hitta andra vinklar än som den här filmen The Father då, som är så fantastisk. Så. Men det är ett kammarspel som bara går från ett dystert rum till ett annat. Och där tycker jag man tappar en dimension av hans rollfigur, Anthony Hopkins, blir väldigt platt. När man bara får träffa den sjuka mannen. Och där tror jag att vi kan vinna mycket på att ta fram vilka de här människorna som idag är sjuka, vilka de var. Därför att när jag skrev den här boken, förlåt om jag blir långrande nu, när jag skrev den här boken så pratade jag med väldigt många äldre människor. Det tog ju 5 år att skriva den här boken. Och den är ju, ja, det bygger ju på jättemycket samtal. Och de här äldre människorna, det som slog mig var att de sitter ju på så mycket information och så mycket råd och så mycket, alltså helt ärligt, om man får torka för filmmanus, så det är bara att ringa upp sin mormor eller farmor eller morfar och prata med de här äldre. Det finns så mycket information där, och den informationen går förlorad i och med den här fruktansvärda sjukdomen. Jag tycker att det är dags att vi lägger mer fokus och mer pengar på forskning när det gäller att få fram botemedel, eller åtminstone någon slags bromsmedicin. Jag vet inte om det svarar på frågan. Jo, absolut. Och Thomas, din bok, kan du berätta lite kort om din bok? Jag vet att du ska ner till Göteborg om någon vecka eller så. Stämmer det? Ja, precis. En bastu i Umbrien. Den ser ut så här. Jag tog, den är min sons exemplar. Det är som två parallella historier. En handlar om en ganska normal pojke, som då är jag, som beskådar sin absolut inte normala pappa. Så det är den ena historien liksom. Och den andra historien är den här pojken har blivit vuxen och hans pappa har fått den här diagnosen. Och han rycker upp hela familjen från villalivet och karriären i Stockholm för att plantera familjen på en liten grön kulle i Umbrien, där världens godaste olivolja råkar bo. Så det är en bok som inte bara handlar om Alzheimer. Man kan säga att
Alzheimer är som boven. Därför fienden har ju liksom en tendens att lyckas få fram karaktärsdragen hos karaktärerna. Och det tycker jag att den gör i den här berättelsen. Jag älskar den här berättelsen. Och Alzheimer, det började med det. Därför att jag tyckte det pratades för lite om den här sjukdomen som jag då drabbades av som anhörig och inte visste någonting om. Så det var det som liksom tände gnistan till att börja skriva den här boken. Och nu håller jag på att skriva på en andra bok som inte alls handlar om Alzheimer. Spännande. Ja. Tack Thomas Bakoccoli för att du ville dela med dig av din berättelse. Vi tackar också Mia Kivipelto, Janne Johansson och Kai Blenov för att ni uppdaterade oss om senaste forskningsläget. Vi hoppas innerligt att vi snart har ett läkemedel och behandling mot Alzheimer. Men det innebär inte att forskningen är slut i och med det. När vi har hittat ett botemedel måste vi förstå hur vi ska ge det på bästa sätt. Hur vi ska hitta rätt patienter, hur tidigt vi ska kunna ge det och hur vi ska följa effekten av behandling. Så fortsätt och stöd forskningen. Gå in på hjärnfonden.se och se hur du kan engagera dig. Tack för att du lyssnade på oss.